matchen, alla börjar bli klara. De har stått upp till standby på scenen. Och det är strax dags att sätta igång musicerandet. Och se vad de drar igång med. Väldigt välkomna hit till dans... vad plaketten här på Liseberg. Det är vi som är Kalinas och vi ska spela upp till dans här ett par timmar nu. Vi ska ta och börja lite lugnt och stilla en melodi som är gått någonting fånigt. Och sen så kör vi... Tyck om dig! Yeah.
Dankeschön. Thank you.
runt Liseberg för den här gången, men det kommer en ny vecka. Det är snart dags igen att gå hit. Och då har vi lyssnat på Kalinas härliga sång ikväll. Det var ju roligt och trevligt. Bra låtar och bra tack. Tack för idag, Kalinas. Nu är Liseberg igen för den här gången. Vi får se när vi kommer tillbaka nästa gång. Det blir nog inga mer denna vecka, men nästa vecka blir det dags igen. Hem till vårt lilla hem igen, och nu går vi hem och gör oss klara för resten av dagen eller kvällen, om man ska säga. All right. Tack för idag, Kalinas.